kör. Okej, vi står utanför en tattoo shop här i Austin. Och jag har precis varit inne och kollat läget lite grann. Det är så att skaffa en tatuering vore ju rätt coolt att göra. Det vore ju bra tv om inte annat, så att säga. Eftersom jag skulle förmodligen ha ganska stora problem med smärtan. Dels det och tanken på att ha en tatuering resten av livet. Men jag ska inte sticka under stol med att det har varit en sak som jag har faktiskt funderat på emellanåt. Och Love har ju faktiskt en tatuering. Så att jag kan ju inte vara sämre. Men jag har inte bestämt mig än. Love hetsar mig till att försöka skaffa en tatuering. Och vi får se under dagen. Det är lögn, Anna. Jag försöker inte alls hetsa honom. Han försöker visst hetsa mig. Men vi får se om jag bestämmer mig under dagen. För om det är någonting jag kommer att genomföra. Skulle behöva lite förslag på motiv också. Men jag funderar på Totos första album, svärdet där. Det vore ju ett rätt cool, en rätt cool symbol. I så fall har det på högra armen här. Här uppe. Men vi får se. Se vad som händer.